HF Universal plus 2 till minus 20 grader. Som ni hör, en väldigt bred produkt och en produkt man aldrig gör bort sig på i det området. Klarar alla snötyper, men självklart så är det ett gul HF slår ut den i varma förhållanden, eller HF orange i vissa förhållanden i minus, några minusgrader, och blå HF nysnö när det är fallande nysnö och så vidare. Men en produkt som kan pika och vara den allra bästa vid många tillfällen, och som sagt väldigt safe produkt.